Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Kanske inte behöver någon mick. Hjärtligt välkomna till den här jazzkonserten med Trosa Storband. Vi började med, ja, vad började med? Känner ni igen den där? Harry Arnolds signaturmelodi Stand By, va? Och ni hörde några solister. Min kollega Magnus Blom på Baryton Sax. Bosse Eriksson på allsax. Ja, alla har väl märkt nu att det här är ett amatörband, va? De har aldrig stått på scen förut och sett hur det är när man har lysen i ansiktet. Man brukar aldrig se publiken, det gör man ju här. Så man undrar vem man spelar för det mesta. Jag ser det, det är ju jättetrevligt. Det är ju fullt här ikväll. Kan skylta med utsålt här. Det är inte kultur det här, för det är fler i publiken än i orkestern. Hade det varit tvärtom, då är det kultur. Så här är en vanlig asko, så här bara. Så vi fortsätter med att jag får presentera våran trummis Thomas Karlsson. Thank you.
Ramor. Det här var en jazzvals, kanske ni märkte, tre takt. Och det är Sammy Restico som har komponerat ut det här. Han skrev väldigt mycket på slutet till Count Basies storband. Och den här tre takten han kallar för Lighthearted. Ja, min kollega Magnus han påpekar att det är samma Nestico på nästa låt också. Däremot är det en annan kompositör, nämligen Billy Joel. Han var ju så här sången singwriter, eller vad heter det? Singen songwriter, ja. Kanske så är det. I love you just the way you are. Ja.
Marcus Eriksson, Mats Hax. Då ska vi bjuda på en låt som kräver kanske lite mera av er som lyssnare. Så har vi lagt den tidigt i programmet, så vet ni att det blir inte värre än så här. Och inte för oss heller. Den här går nämligen direkt upp till sjunde himlen. Seven Steps to Heaven. Och den som kan sin jazzhistoria vet att då är det Miles Davis som står för kompositionen. Och ja, önska oss lycka till. Ett värre en applåd. Thomas på trummor, Christer Andersson piano och Tommy Kilte heter han nu mer på elbas. Han var min elev för 50 år sedan, eller 60 år sedan. Fast då försökte han spela trumpet, va? Och det hade säkert gått bra det med, men det krävs ju lite uthållighet. Va? Jag sa inte talang.
Nej. Eller vad säger du, Bertil? Jag sa med en annan lärare eller kanske gått. Ja, just det, visst ja. Jag har för 100 år sedan då var jag på en kurs norr om Stockholm på ett ställe där man utbildar trädgårdsmästare. Passar väl bra att man åker på jazzkurs på ett sånt ställe. En vecka. Och då fick vi träffa de som var lärare på North Texas State University. Någonting. Hjälp mig. Det räcker. Ja, North Texas. Och bland annat var det Rich Matheson. Jag vet inte hur många känner till honom. Han spelar mycket ovanligt jazzinstrument. Ett euphonium. Alltså en liten tuba. Och han var fantastisk. Han gick klädd så här i kostym, vit skjorta, slips och såg ut som en professor. Och jag tror han var professor också. Men man kan lätt bli det i USA om man spelar tillräckligt bra. I alla fall så hade han skrivit ett av styckena som vi tränade på under den där veckan. Det hette Little Old Softy. Och här får vi lugna ner oss lite. Och det är alltid skönt. Ni ska få lyssna mer till Bertil och Karvi kanske ni som solist i den här låten Little Old Softy. Thank you.
Ni hörde Bertil Nyman igen. Trumpet. Och Palle Karpik, trombon. Vet ni vad det här är? Vad det här kallas? En liten. Ja, det är ganska stor. Och... Okej då. Nej, jag ska inte prata med. Jo, det kallas för bucket på engelska. Hink på svenska. Och den här har alltså fjädrar man ska trä över klockstycket. Vi är ganska sura på de här sodinerna för det tar sån tid på dem. Och i den här låten är det bråttom emellan det. Å andra sidan så har jag sett ett tv-program med en dam som heter Bucket i efternamn. Men hon vill vara så fin av som säger alltid att hon heter Bouquet. Så vi kanske kan ändra till Bouquet. Ta vi Bouquet-sodinerna. Nej, nu ska vi ta fram en annan dam som ni har stiftat bekantskap med en gång förra sommaren här i Trosa. Och hon heter Lotta Arvidsson. Välkommen! Tack så mycket. Du glömde ett efternamn. Okej då. Det är ju så att ni har en kulturchef här i Trosa som är hennes man. Han heter Johan Eklind och sitter och rattar ljudet där. Det är det som kulturcheferna får göra i Trosa. Det är bra. Det är rätta tag. Och det enda sättet för er att få bidrag. Ja, det är jättebra Johan. Vilket bra ljud du har. Ja, jag har inte lite vänta politik i det hela eller så. Hej Trosa! Hej! How you're doing, eller? Ja. Det är en sån ära att få komma hit och spela framförallt med det här fantastiska storbandet. Så nära. Va? Det är nära, ja, precis. Du bor i Kvarn, så det är lite längre. Hörrni, lite almost like being in love. Försök känna in våren. I was falling, it was almost like being in love.
bra, Hasse. Man lär sig så länge man har elever. som man har elever? Ja, den var bra. Den var bra. Den får du av mig. Tack. Det är ju så här, det är så fantastiskt. Ni skulle stå här hos mig där jag står nu. Man får så mycket energi av att sjunga just storband så här. Nästa låt är en... Hjälp mig. Jag vet vad den heter, men du är så bra på att berätta vem som har skrivit och vem som har målat den och vem som har gjort pusslet till låten. Ja, det är väl sår då. Nej, men han heter alltså Arthur Hamilton. Titta vad du kan, ja. Cry Me a River. You